Det var då brytpunkten var, för det var det som gjorde största förändringen i livet. Att, eh, det var verkligen, nu lägger allt bakom mig, nu ska jag köra all in på det här och, och se vad jag kan ta det, liksom. mm. Jag skulle säga att först, när första kunden kom in och eh, första betalande kunden kom in. I dagens avsnitt gästas vi av Linus Olsson. Han driver en av Skandinaviens största digitala marknadsföringsbyråer och Det gör han från sin laptop medan han reser runt i hela världen. Så Om det är någon ute som lyssnar på det här som funderar på att starta en digital marknadsföringsbyrå så kan jag garantera att Linus delar med sig av riktigt värdefulla saker i det här avsnittet. Jag vill också ursäkta min kollega Adam i det här avsnittet som de första tio minuterna säger mm, ja och inte riktigt kan hålla tyst medan Linus pratar. Det är någonting han kommer tänka på till nästa avsnitt. Glöm inte att följa den här podcasten om ni lyssnar på Spotify och även gilla och prenumerera om ni tittar på Youtube. Luta er tillbaka, koppla av och njut av dagens avsnitt. Ha det så bra. Hej! Varmt välkomna till det andra avsnittet av Våga Vägra Ekorrhjulet med mig Hugo. Och med mig Adam. Och idag har vi även med oss vår första gäst Linus. Yes, tjena! Yay. Hur är läget? Okay. Det är bra. Hur är det med er? Bara bra. Mm, tack. bra. Ja. Vi hade lite strul här när vi satte igång lite för er som, för er som undrar. Så att vi, vi har redan haft det här dösnacket kan man väl säga. lite grann. Vi hade lite strul med elektroniken och ljus och allt vad det nu är. Men nu, nu är vi äntligen igång och rullar igen. Du Linus får gärna liksom ta och berätta lite kring din story. Vart du började någonstans. Vad du har gjort innan det här när du började och hela starten och till där du är just nu. Absolut, absolut. Ja. Till att börja med, tack så mycket för att jag fick vara med. Så <laughs> mitt namn är Linus, 22 år gammal och eh, bara för att ta en kort introduktion. Jag har väl jag har drivit min agency nu ungefär i två år blir det. Innan dess jobbade jag som spelare men hela den storyn innan är ganska, ganska lång så vi kanske kan börja den med introduktionen. Linus, vad, vad har du för dig just nu? Just nu så sitter jag i Prag um, så jag har haft lite möten på morgonen och uh, kom faktiskt precis från Wien igår, um, Så Innan dess har jag varit i Kroatien så just nu så reser jag runt ganska mycket. Um, mm. Inte av någon speciell anledning utan det är mest för att kan man jobba varifrån som helst så jobbar jag hellre utomlands än, än i Sverige. Liksom. Så. Det är det som är lite hela drömmen med det här också, lite det vi har pratat ja. om. Alltså friheten att kunna röra sig liksom vart man vill, när man vill. Uh, och det är ju så jäkla häftigt. Och du är ju typ en av de få i vårt nätverk som verkligen tar, tar fördel av <laughs> av de bitarna. Eller okay. liksom du, du har varit ute och rest länge nu. Ja. Ja. Jo, exakt. Jag har väl varit borta mm. nu var en månad i Kroatien. Um, mm. Så jag jag använder mig mycket av det. Och Det är egentligen mm. för att det alltid varit min störst, mitt största mål och min största mm. dröm har egentligen varit här att kunna vara flytande, mm. kunna mm. upptäcka olika platser. Och ja. jag är väldigt så här, jag har svårt att vara på samma plats under en längre tid. Mm. Jag vet inte, det är någon stress som hänger med mig. Ja. Varje gång man kommer in i en ny miljö så kommer det nya tankar och man, man får det. ny energi. Så, så ja, jag använder det mycket. Mm. Och, Ja, jag tycker mm. det är faktiskt många här i vårt nätverk som borde använda sig lite mer av det när man, när man har chansen. Ja, 100% mm. där, där känner jag igen mig. Jag har ju kanske inte nyttjat det här lika mycket som du, men det börjar bli dags snart för att man. Jag får ju så dåligt fokus ibland av att bara sitta hemma och jobba varje Jag kan tänka mig mm. att det blir lite annorlunda för dig när du är ute och får uppleva lite nya miljöer. Och så där. Det, hur påverkar mm. det ditt fokus i jobbet? Alltså Det finns ju för och nackdelar. Eh, ska jag vara ärlig, jag hade gärna vatten som person som hade kunnat vara på samma plats en längre tid. Man kommer in i bättre rutiner, eh, kan mm. bygga nätverk på stället man bor på och ja, men det blir en annan vardag på det sättet. Nu är det ändå så här, okej, okay, reser man runt mycket så är det ju det, som de är små grejerna som att man har inte sin fulla jobbsetup som man kanske har hemma. Eh, mm. Det blir också lite så här. Eh, Ja, men fram och tillbaka med rutinerna man ska hitta gym. Eh, man ska mm. lära sig området. Varje gång man byter miljö så mm. sabbar ju det lite fokuset. Men jag känner att jag får igen det på på alla de delarna med energin som man får att, genom att vara liksom, i rörelse, i mm. alla fall för min del. Och du mycket mm. runt själv? Eller? för Du har ju varit med Joel bland annat, vår andra vänner i vårt nätverk. Men just nu, är du, är du helt ensam där du är eller har du någon med dig nu också? Ja, så mm. när vi var i Kroatien så var det ju det jag och sen var det Elias mm. äh, som jobbade ihop mm. med mig. Och sen är det Joel då, han har ju sitt, sitt eget företag. Äh, mm. Men innan dess har jag faktiskt varit och rest runt del själv. Mm. Um, det är också en del, jag tycker ganska mycket om att vara själv och ut på mm. egna äventyr. Det blir också så här att mm. det är ingenting som kan störa en. När man vill ner i mm. de här fokusperioderna, när man vet att man har mycket Just. att göra och vill snabbt framåt, så känner jag ja. i alla fall att det underlättar när man tar bort den här mm. pressen utifrån, När man kanske folk som hör av sig som vill hitta på grejer ja. och alla de här bitarna. Då kan jag vara själv med mitt fokus. Och, så det är en hel del själv också. Det är ju skitkul. Hinner du upptäcka någonting? Då? Alltså, jag tänker att nu... Alltså du, mm. du lägger mycket krut på jobbet, men hur, mycket av dagarna, hur ser en dag ut? Liksom? Är det så här, mm. du går upp på morgonen och så jobbar du hela förmiddagen och sen så går du ut och liksom upptäcker lite grann också? Eller är det en del av det? Eller liksom det det, att... det kan se lite olika ut. Allt beror egentligen mm. på ja, men vad, vad man är inne i för period. Till exempel mm. senaste månaden nu har det varit extremt mycket, haft möten inbokat. Ja, större delen av alla dagar. Liksom. Och då mm. blir det så här att ja, man har tider man måste hålla sig till. Men ja, jag hinner absolut upptäcka det. Och det jag tycker är kul också när man är på en lite längre period, som vi var till exempel en månad, är att man kommer in i deras vardagskänsla på ett annat sätt än ifall man bara är där på en vecka semester. Liksom. Men ja, vi brukar åka iväg på lite grejer på helgerna. Och, Ibland är det så här när man jobbar fritt och inte vet att man inte har möten. Då kan man ju ja, dra iväg på, på dagen eller när man känner för det också. Liksom, så. Jag skulle absolut säga att jag hinner upptäcka samtidigt som jag jobbar. Mm. Är du en, alltså, är du en, en sol och liksom värme människa, eller är du liksom, kan du också tänka dig att göra någon form av så här, skid... Är du en skidperson? Nej, jag, jag skulle säga mm. så här. Största anledningen till att jag sticker från Sverige det är ju för att jag vill ha värmen och, och solen egentligen. Mm. Men jag är också någon hatkärlek till så här. Då vill jag att det ska vara <laughs> lite mer extremt och vill jag att snön ska vara liksom ja, mm. men en halv meter och det ska vara 10 minusgrader ifall man ska åt andra hållet. Uh, men det är just mm. det här mellanläget med regn eller med höst och bara allt är mörkt hela tiden. Liksom. Ja. Mm. Det, det är den jag inte klarar av utan Uh, mm. Mest bortifrån liksom. Jag är lite... Mi Mitt, liksom så här... Mitt... Inte drömresmål kanske. Eller jo, jag har ett drömresmål. Det är att så att backpacka. Eller inte backpacka. Roadtrippa genom hela USA. Mm. Det hade varit sjukt coolt. Ja, mm. verkligen. Och samtidigt också... Alltså folk... Vissa som har den här drömmen, de är ju så här... Jag vill eh, köpa ett hus på en strand i Bahamas, typ. mm. Där är jag lite tvärtom. Jag skulle vilja ha en sån här... Lodge uppe i skogen i typ Colorado. Helt ensam. Det är ja. Skulle du säga att, liksom, för nu är du, du har kommit ganska långt, du kan leva gott och väl på det du gör, och lite till kanske till och med. Vad, alltså, vad är dina mål just nu? Känner du så här, ja, men jag är rätt nöjd med min situation, för att alltså, någonting som jag kan uppleva mycket, det är den här konstanta girigheten, liksom, att så här, jag vill ha mer. Mm. Uh, men det känns ju lite som att, i min värld i alla fall, att, så här, på ett sätt så har du nått en, en viss slutstation. Liksom. Mm. Att, så här, ja, men fan, det här var ju det här livet som jag faktiskt drömde om. Liksom. Hur, hur går tankarna där? Känner du så här, ja, men det här är mina nästa steg? Och gettetyp, ja, det här du vill. Är absolut ingen slutstation. Uh, det är som du säger, det blir verkligen så här att samma dag som man uppnår någonting, då är det nya, nya standarden. Det är liksom botten. Mm. Och allt under det, oavsett hur bra det är jämfört med vem man var för ett år sedan, är mm. uh, så man känner att det är dåligt. Liksom. Mm. Uh, jag skulle säga att det här året har väl varit uh, det som har förändrat mitt liv allra mest. Men det är också det jag känner har gjort mig så taggad att jag vet vad man kan göra framöver också. Det har så otroligt mycket möjligheter, vilket gör att jag kan inte sitta still i båten och bara ja, men, tycka det är härligt det jag har nu, utan för mig handlar det om att ja, men, ta mig framåt och, och bara eh, men, köra det så, så långt det går. Så det. Mm. Vi har inte riktigt sagt heller. Ja, men, vad heter ditt företag och hur långt har du kommit? Vi, ja. vi har liksom hoppat över det helt. Så jag mm. jag ska ta det nu. Ja, vi kan väva tillbaka i den delen. Och Det jag gör då är att jag driver en, man kan säga en version av en marknadsföringsbyrå. Så Vi jobbar med att hjälpa lokala företag att få in nya kunder på ett spårbart sätt. Företaget heter Lyolid. Så Det är väl egentligen det kortfattat som vi gör och vi jobbar i dagsläget med men, ungefär 40 stycken eh, kunder i Skandinavien och eh, jag har jobbat med över 80 totalt under de här två åren som vi har, vi har kört. Liksom. Så det eh, är mm. egentligen att de behöver kunder och vi hjälper dem få in dem eh, första gången helt enkelt. Det, det är det vi gör. Jag vet inte vad ni har för känsla av branschen också. Men mm. den är ganska trasig kan man ju säga från början. Mm. Nästan alla vi pratar med i alla fall har en dålig bild av marknadsföring. Mm. De ser det mer som att okej, okay, ska jag slänga pengar nu igen på någonting som inte funkar? Så det jag Just tycker det. är kul med det här konceptet, det är ju att med både ni och jag jobbar ju på ett sätt där kunderna verkligen kan se ja, men så här mycket har vi investerat i annonseringen. Så här många kunder har vi fått in till till exempel då kliniken. Vi ser om det är en tandläkarklinik. Och så här mycket har det genererat, eh, vilket gör att man får ju mycket så här meddelande att amen, oj, vi har bokat 15 nya kunder den här veckan och förra månaden hade vi fem nya liksom. eh, vilket gör det väldigt kul och motiverande att fortsätta och liksom, se hur bra man kan göra och mm. hur mycket skillnad man kan göra för de här företagen. Liksom. Mm. Mm. Ja, men Det är, det är kul. kul. Hur kom du in på det här spåret med marknadsföring? Har du... Eller egentligen, hur kom du in på spåret med företagande? Har du som liten mm. känt att du alltid har velat bli en egenföretagare eller hur gick tankarna där, till exempel när du gick i gymnasiet? Ja, jag skulle väl ändå säga att eh, just företagsdelen har kommit till mig när jag var när jag var 16 och då ändrades allt så här. Liksom. Då visste jag exakt att det var det jag ville hålla på med. De tendenserna tidigare har egentligen varit att eh, jag vet att, att jag vill göra en massa olika saker. Om vi kollar tillbaka i tiden så alltid när jag såg folk som gjorde olika saker, det kunde vara men, bartender, kock, liksom. inom alla branscher så sa jag alltid till pappa, ah, det här så kul det här skulle jag vilja göra. Så han sa alltid till mig, bara, om du ska hinna med allting som du vill göra så måste det bli 300 år. Liksom. Så jag har aldrig varit den typen som har velat men, ta ett jobb och vara där och senare liksom, vara där för evigt utan det är egentligen där tendenserna kommer ifrån att kunna ha den kreativiteten att testa olika saker. Det är det som är så kul med företagande att ena året kan du vara här och hålla på med en bransch. Andra året kan du vara en helt annan bransch, en helt annan situation och testa nya saker. Så det är egentligen där det började. Men om vi kommer till startskottet för själva företagandet. Jag läste en bok ni säkert känner till, Rich Dad Poor Dad. Jag var 16 år och hade precis börjat gymnasiet och äh, det var det var då jag visste exakt att det var företagen jag ville hålla på med. Så jag började lyssna på till exempel Grant Cardone på Youtube. Jag hade ganska chill i skolan så jag kunde bara <laughs> sitta och kolla Youtube i princip hela dagarna. Jag lyssnade på poddar, läste otroligt många böcker och sen har jag egentligen haft, jag har haft små företag hela vägen till, till idag eh, inom många olika områden. Så det är egentligen bara det här som har gått bra de två senaste åren. Sen har jag ju en historik bakom det som, som inte har funkat. Ofta är det ju så att man misslyckas några gånger tills man faktiskt lyckas på riktigt. Ja. Mm. När, det är lite kul att ställa också. När kände du... För att jag kan ha liksom en, en föreställning om en så här viss dag där jag känner så här... Mm nu händer, alltså det, det är som en omställning. Alltså har, det, har den dagen kommit för dig? Att du har haft en dag där du känner Alltså där du bara reflekterar lite och bara shit, jävlar, mm. nu är jag här. Liksom. Eller någon dag där du kände bara shit, nu funkar det här. Liksom. Alltså, mm. ha, har du haft någon sån dag eller har det varit väldigt liksom, utdraget? Att du... man, man är ju inne i det man håller på med hela tiden. Så det blir ju sällan att man tänker så mycket på hur man har haft det tidigare och alla de bitarna. Men jag skulle väl säga att brytpunkten för mig när det verkligen var all right, jag kan göra någonting här. Det var när jag fick in första kunden som betalade mig någonting via min tjänst. Liksom. För mitt första mål har alltid varit att jag vill frisätta tid och plats och kunna hålla på med mina egna saker. Och även att det bara var då en kund som betalade kanske 12 000 i månaden så kände jag så här. Jag kan betala hyran med det här. Och jag behöver inte mycket mer än hyra och kanske två tusen till mat. Det är, jag har aldrig känt att jag behöver mycket mer än så, för då är jag fri. Då kan jag göra vad jag vill. Jag kan göra när jag vill och eh, bygga på de projekten som som är viktiga. Så det är egentligen. Jag skulle säga att först, när första kunden kom in och eh, första betalande kunden kom in, det var då brytpunkten var för det var det som gjorde största förändringen i livet. Att eh, det var verkligen nu jag allt bakom mig. Nu ska jag köra all in på det här och, och se vad jag kan ta det. Liksom. Mm. Vad, vad tror du att du gjorde annorlunda då, från att du fick den här första kunden till mm. att liksom ha misslyckats med alla de tidigare projekten du har gjort? Uh, ser du någon skillnad i dig själv eller varför, liksom, varför fungerar det denna gången? Jag skulle säga att det är några tendenser. Dels så, all den här kunskapen som jag har läst mig till de kom senaste åren och all den information jag har fått från poddar och alla de här grejerna började klicka ihop. Jag började se alla sammanhangen och det hjälpte mig väldigt mycket skulle jag säga. Det är en del av det hela. Men eh, jag skulle också säga att under den här perioden, om vi kollar sex månader bakåt sedan jag fick min första kund där. Jag flyttade till Göteborg, ändrade hela min miljö, hade i princip ingen kontakt med eh, gamla vänner utan jag skapade en helt ny omgivning och det skulle jag säga. Har jag ett enda tips till någon som vill göra en extremt stor förändring i sitt liv och känner att de ja, men verkligen sitter fast här de gör, eh, där de är så hade jag sagt att okej, okay, kolla ifall du kan ta dig ut från stället där du växte upp. Ta dig bort från ja, men, de människorna som kanske inte är på väg åt samma håll och skapa dig en ny omgivning. För Det kommer ändra hela ditt mindset och det, det kommer liksom bara pusha dig mot, mot framgång. Så Vågar man ta det steget och lämna allt man har haft för att amen, hitta något nytt så tror jag att det är någonting som kommer göra extremt stor skillnad för många. Jag har själv gått i de tankarna faktiskt, byta omgivning helt och hållet. Mm. Det är väldigt svårt för mig som är en born in race stockholmare att lämna Stockholm mm. kanske. Men... <laughs> Absolut, det, det är svårt och jag, man får ha det i åtanke också. Jag kommer från en liten by. Det är inte jättemycket möjlighet, möjlighet som ligger där. För, för mig kanske det inte var lika svårt att göra det. Mm. Men många som känner att de sitter fast i sin omgivning och har folk. Ni är ändå bra folk runt omkring er ändå och har skapat den basen där ni bor. Men någon som kanske känner att de sitter fast och känner den här mentala pressen överallt och inte har folk mm. i sin omgivning framåt. Jag tror mm. att man får skapa sin egen omgivning då och, och göra något åt mm. den, den liksom innan man kan ta sig till, till nästa steg. Egentligen, du har ju tagit den här branschen lite med storm. Det har ju gått väldigt bra för dig väldigt fort. Har det funnits tidpunkter där det har känts väldigt kämpigt, så att du nästan har velat ge upp? Uh, det var en av uh, mentorerna jag har haft som sa uh, <går> någonting som verkligen fastnade hos mig och det var okej, okay, om jag ger upp det här projektet, det enda jag kommer göra då är att jag kommer starta ett nytt. Så varför inte bara köra all in på det jag har, för annars får jag bara börja om från ruta ett och det är allt som händer. Så jag skulle säga att i det här projektet då bestämde jag mig för att det här ska funka. Jag ska ärligt talat säga att första sex månaderna så trodde jag inte att den branschen jag jobbade i, vi jobbar väldigt mycket på skönhetskliniker, att den skulle funka. Vi hittade inget koncept som funkade. Kunderna fick inte bra resultat. Men sen var det bara precis när man är i den neråt svingen så om man bara pushar lite till då, så händer det ofta att man man hittar konceptet som funkar och när man hittade det för en person då är det bara ta det till till allihop sen. Så jag ska säga de första sex månaderna, när man hade sagt upp sig från jobbet när man liksom levde på så billigt man kunde och ja, men, <går> tvekade på allting. Det var den jobbiga perioden. Efter det så inga, inga tveksamheter. Var det liksom en kund där du liksom lyckades hitta en, en lösning för som du märkte fungerade för alla de andra företagen också, då, skönhetsklinikerna? Det är Hugo och jag, alltså våra stora utmaningar, i att hitta en modell som passar flera företag, liksom. mm. um, där, där en lösning um, fungerar väldigt bra för alla, för att alla har så olika mm. målsättningar och så vidare. Skulle du säga att... att alltså, vad, vad är metoden där? Handlar det mycket om att bara testa olika modeller och sen se, liksom, ja, ah, men den här lösningen verkar passa de andra mm. företagen också? Eller finns det någon metod där man kan använda? Alltså... Det är väl lite... Vi, vi försöker kolla på mönster och principer. Liksom. Givetvis om det är så här till exempel här Hittar du ett koncept för en tandläkare, då kanske du kan duplicera det. Nu när vi har jobbat inom skönhetsbranschen så har det ändå varit så. precis som ni säger. ni Det är kanske olika behandlingar, det är olika behov. Men då får man också kolla lite på vilka principer är det i de här koncepten som funkar. Och är det någonting man kan duplicera? Det är inte jättelätt att hitta Liksom någonting som funkar för alla i och med att det är olika städer, det är olika företag, det är olika behandlingar. Men jag skulle säga att man känner också det här lite med tidigare, jag kan inte ge några specifika grejer, utan det är egentligen plocka på er alla de här sakerna som funkar, kasta bort alla de här sakerna som inte funkar och när man har gjort mm. det tillräckligt många gånger så får man en hel kedja som hänger ihop och då är det någonting man kan ta det vidare vidare på. Superbra svar. <laughs> ja. mm. finns, det, finns det något du skulle hälsa dig själv för ett halvår sedan eller ett år sedan som du har lärt dig längs vägen som är liksom där trillar lätten ner? Mm. Nja, no. alltså det, är det. Det, finns, det finns ju hur många mm. hur många grejer som helst, men jag tycker det är intressant hur mycket det handlar om vilket mindset man skapar och liksom hur de delarna funkar. Precis som jag var inne på tidigare. Skapa en miljö som som tar dig framåt. Det är egentligen mm. Mm. det som är sagt. Och våga investera så mycket du bara kan i det, för det kommer förändra förändra allt. Mm. Och bygg dig själv. Någonting som jag också vill ta upp här och någonting som för i vårt nätverk. Det finns ju flera personer som som gör detta som sagt, som jag pratat om tidigare. Men det som är lite intressant med dig också Linus, det är ju faktiskt att du är helt själv. Alltså du har ju kört största delen av ditt race eller hela delen av ditt race helt mm. ensam. Jag menar, jag och Hugo har ju varandra och så vidare och speciellt när det kommer till motivation ibland så, så är det väldigt skönt att ha någon annan liksom som är i samma bolag och så där. Ja. Uh, och jag tänker lite, det som också är lite intressant att höra, hur, hur har det varit att göra denna resan själv? Känner du ibland att så här, fasen, det här har varit jättekul att göra det här med någon annan eller är du nöjd? Jag gissar att du är jättenöjd, men jag tänker vad har du för tankar kring kring, kring den biten? liksom Återigen så det är ju för och nackdelar med med allt och det är egentligen bara en ego grej som gjorde att jag jag inte gick in i något samarbete med någon. Så här var det att tanken var att jag skulle göra det först i början. Jag blev avrådd att inte göra det från start, vilket jag är tacksam för. Men det handlar också lite om en ego grej där det har varit. Jag inte. De, de företag jag har haft tidigare, de projekten jag har haft tidigare har inte funkat på en jättebra nivå. Och jag har velat ta ha den här första tiden till att först bevisa för mig själv att jag kan skapa någonting själv så att jag får det självförtroendet att kunna skapa mer saker själv. Jag vill inte att det... Det kanske låter som en konstig grej, men för mig var det mer mm. mentalt att jag, jag vill få en bekräftelse på att jag kan göra någonting själv. För då, sen när jag går ihop med ett team så kommer jag kunna veta vad, vad jag kan hjälpa till att leverera där. Så det var egentligen det som var största delen till det. Sen är det så här att det hade varit jättekul att jobba med folk och jag tror att det är väldigt värdefullt att vara två. Man hör ju hur många framgångsrika entreprenörer som helst som säger de investerar inte i bolag som inte är två personer. För Det är så mycket berg och, och man behöver någon som stöttar den andra för att ja, men på lång sikt kunna orka hela världen genom hela processen. Eh, och det ligger någonting i det. Eh, som tur är så har jag haft bra folk. Jag har ju både Erik eh, som driver alla annonser och jag är Elias nu som eh, är säljare. Eh, så vi blir som ett team ändå. Och det är inte som att jag ser att de jobbar för mig, utan vi är ett team som driver någonting framåt och det blir lite som mina business partners också. Nej men Precis som du säger, jag, jag, jag tror verkligen att det finns fördelar och nackdelar med allt och, och någonting som eh, jag tror är väldigt häftigt där, eller det som är coolt, eh, som jag tycker, är ju just det här med att kunna visa att man själv kan skapa ett eget värde och typ bekräfta det för sig själv. Att liksom mm. så här, jag kan göra det här helt själv om jag skulle vilja. Det tycker ja. jag är... Ju, det, är ju, det är ju verkligen ett kvitto på att så här, men nu, nu kan du det. Liksom. Um, så att, och då, som du säger, kan man gå in och känner sig väldigt självsäker i kanske nästa projekt eller företag man går in i och så vidare. Eh, om man då liksom är sugen på att göra någonting med någon annan. Och då har man ju verkligen någonting att visa upp också, vilket är, vilket ja. är sjukt coolt. Liksom. Eh, Absolut, så, men jag tror ja. mycket på team. Så kommande projekt Kommer mm. troligtvis någonting jag, jag inte gör själv. Mm. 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 Nu när du sa kommande projekt, har du någon liten teaser på hur framtiden ser ut kanske nästa år? Nej, det har jag faktiskt inte. Man kommer, har väl alltid idéer liksom, men ni vet hur det är själva. Om man fokuserar på två saker så kommer båda kanske bli halvdana så man vill göra någonting bra först. Jag vill bygga upp det här på en på en bra nivå och sen när det är mer automatiserat eh, på en ännu högre nivå så vill jag kanske börja kolla lite på hur man kan bygga ett till, ett till ben liksom och och stå på. Men det är inga konkreta företagsidéer på på plats, då, utan det är mer att jag vet att jag kommer hålla på med företagande i liksom hela mitt liv. Sen vilken bransch det är inom det får vi se. Mm. Ja, men Det är spännande. Det är kul. Som du säger, och det vill jag också få ut till lyssnarna eller de som kollar på detta, att precis det Linus sa, att det här med omgivningen är ju så jäkla viktigt. Och jag tror också att när vi har ett sånt här nätverk där vi liksom känner varandra och eh, gör samma sak så blir man ju mycket mer motiverad till att faktiskt lyckas med det här. Så att och, och, och det, Man ser det som mer normalt på något sätt att så här, ja, men de gör det här så att jag borde ju också kunna göra det här. Liksom. Mm. Um, så skaffa er ett bra nätverk. <laughs> ja, men jag tror ändå att alltså, omgivning att starta företag. Mm. Uh, vad sa du? Nej, men en bra omgivning som du sa där liksom, med, med folk. Ja, för jag tror uh. det, det är jättemånga som vill starta företag och göra olika grejer. Ofta är det inte jättepositiv feedback man får av av sin omgivning i många delar, liksom, mycket kritiska delar. Och det är ändå kul nu. Är det någon som ska starta någonting när man sitter på ett sånt här nätverk, då är det ju alla bara kul och pushar en mm. till att fortsätta göra det man ska göra. Liksom. Mm. Hur var din eh, kritik härifrån? från familj och vänner? Ja. Det, är, <laughs> ja, det är inte en jättebra Det tycker jag omgivningen. att när man knappt har några pengar att säga upp sig från jobbet. Man har lägenhet att betala, och vilket jag förstår. Det är inte liksom. Men, men jag tror också att för att svara på din fråga till att börja med så den var okej. Okay. Eh, mamma och pappa har alltid velat att jag ska göra det jag ja, men brinner för och eh, köra all in på det. Så det var inga problem där. Pappa är egenföretagare har drivit sedan han var 20 någonting också. Så det är också. Jag växte upp lite i en sån miljö. Även. men eh, jag tror att det många behöver tänka på, vilket jag tänkte på, vilket gjorde det. Makes no sense för mig. För om du kollar på worst case scenario så är det jäkligt bra. <laughs> alltså om du failar med allting. Okej, okay. du, du startar ditt företag. Du kanske har en hyra att betala, men det är alltid man kan ta ett deltidsjobb och bara betala av. Så länge man är redo att göra de här uppoffringarna på att kanske inte leva jättelyxigt under en period och att man vet att man vill göra någonting. Kollar man på absolut värsta scenariot så är det ju vad, vad kan hända? Du har ett litet jobb vid sidan där du betalar av hyran och resten av tiden kan du lägga på, på företaget. I Sverige så kan jag inte se det som att det är en jättestor risk, utan jag tror att det ofta handlar om den här pressen man får av omgivningen som tycker att det är en dum idé. Och då är det många som inte vågar följa sina drömmar på det sättet. Hur såg det ut för dig, Adam, när du började din företagsresa? Nej, men, eh, jag har väl aldrig haft några stora utgifter heller. Och jag tror också det, det är ju fördelaktigt i lite ung ålder här när vi, eh, vi som är lite yngre och som inte för så jättelänge sedan flyttade eh, hemifrån, liksom, att, att eh, man har ju liksom ingen... Eh, Alltså, man har inga barn oftast, man mm. har ingen hund att försörja. Eh, du har inte några lån eller liksom, dyra bilar. Liksom. Alltså, jag tror att, jag tror att det, det är ett väldigt bra utgångsläge. och speciellt om, alltså, Det var lite det vi pratade om i förra podden, tror jag, eller förra avsnittet. Att, det här att Bor du hemma och egentligen kanske bara betala någon liten hyra hemma till dina föräldrar. Liksom. Så, så har du ju ett jättebra läge att starta företag då. Liksom. För då har, du ju, kan du, behöver du, då har du ju väldigt lite kostnader. Liksom. Och Då kan du ju satsa väldigt mycket, men det är ju betydligt svårare för någon som kanske, är, kanske har närmat sig liksom, 30-årsåldern, mm. har både barn och hund och så ja. lån på det. Liksom. Då, då är det ju en helt annan förutsättning. Med, alla. Det där. Ja. Precis, och då, och då gäller det verkligen att... Så här, Ja, men tänka till kanske också så här. Alltså, allting går ju och det tror jag fortfarande att det gör och jag tror bara att det är, Då får du bara offra några saker. Du kanske får sälja din bil eller du kanske får liksom justera om i din vardag lite grann för att kunna göra plats för företagande. Så att allting skulle jag säga är ju möjligt. Men jag tror också att en stor anledning till att vi kunde starta det här är ju för att vi inte heller har så mycket. Inga jätteutgifter liksom. Mm. Och man klarar sig på relativt lite pengar som du säger Linus. Alltså, ja. och, och Det är någonting som jag också tycker är så jäkla kul. Man märker det verkligen att shit, alltså, när man lever så här. För jag och Hugo har ju levt snålt ett bra tag nu för att alla pengar bara går in i bolaget och man vill ju bara bygga kapital. Liksom. Och Man kommer på under samma tid att fan, jag behöver inte så jävla mycket grejer. Liksom. Det, det handlar mest om tak över huvudet. En bra ja. dator och ja. liksom eh, mat. Sen är man liksom sett i princip. Eh, så att, eh, det är också kul. Man får ett annat perspektiv på pengar, skulle jag säga. Och... Verkligen. Där känner jag att jag har gjort en stor utveckling. Jag var ganska dålig, på, dålig med pengar förut. Slösade mycket och så där, men mm. där har jag byggt upp ett helt annat mindset. Känner, ja. Hur känner ni nu? Känner ni att eh, ni fortfarande ja, men vill ha sådana grejer? eller Tycker ni det är jobbigt att vara utan ja, det här. Du sa att du slösade mycket förut Hugo. Känner du att det är jobbigt nu att, och att du kanske lever lite snålare? Tycker du att livet har blivit sämre? Nej, det tycker jag inte. Det har absolut inte blivit sämre. <laughs> eh, sen, är, sen är det väl klart att vissa grejer eh, mm. är klart att man eh, saknar kanske. Typ, gå ut på restaurang ibland eller <laughs> eh, eller. Typ, jag, har inte, jag minns inte senast jag shoppade kläder. Mm. Till exempel. Nej. Äh, lite, nej. Så, sådana där små saker men alltså, utöver det, nej. Jag har trivts jättebra med mitt entreprenörliv. Ja. Mm. ja. Nej, men det var viktigt att du la till det, Adam, också. Att det är en helt annan situation när man, man är där uppe i åldrarna och liksom, man har alla mm. de här hus, man kan bil, man har barn. Då är det en helt annan situation än som vi mm. har det. Men är man ung och man inte har byggt på sig alla de här sakerna då är det egentligen bara, som vi var inne på, kolla på vilka delar man kan offra, gör det så billigt mm. som möjligt att leva och sen kommer du mm. kunna göra någonting ifall du bara regnar tid på det. Mm. Ja, men absolut. Men har du något råd till, kanske? För att jag? Det kanske finns någon där som sitter mm. lite mer låst liksom, i, ja. i, i den situationen där de har ganska höga kostnader eller de har mycket utgifter. Liksom. Vad, ja. alltså, om du försöker sätta dig in i, i deras situation, vad, vad tror du du hade gjort um, om du var där? Ja, det svåra är att om man inte har om man har mycket utgifter och man inte har så mycket tid, då är det svårt. Men det första jag skulle kolla på om man, om man verkligen vill göra en förändring och man sitter i en sån här situation, då är det bara till att börja med. Du kan. Det kommer inte vara så kul. Du kommer få offra många grejer som ah, du kanske inte hade velat offra. Men det kanske handlar om att ja, men istället för att eh, kolla på Netflix lägga all tiden liksom, som, som man faktiskt har på att bygga det man vill göra. Så jag tror att har man mycket utgifter och man har ja, men inte så mycket tid, då är det egentligen att man får kolla på vad man har. Man får lägga upp en bra struktur, göra en liten plan och kolla på. Ja, det kanske tar istället för att det hade tagit ett år, kanske det tar tre år nu när jag inte har all den här tiden, men jag tror fortfarande att alla om de är ärliga med sig själv kan prioritera och få lite tid över. Idag behöver du inga jättestort kapital för många företag. Det finns. Mm. Googlar man så finns det hur många företag som helst man kan starta utan kapital. Om man bara har lite kreativitet så kan man bygga upp någonting på sidan till man kanske börjar ersätta lite av inkomsten och mm. när man har ja, kommit till den nivån så är det egentligen att släppa en bit i bit i taget till man är över. Så skulle jag säga ifall jag var bunden till många saker så är det yes. sättet jag hade lagt upp det på. Okej, okay, time. Vi har pratat en del i det här avsnittet om uppoffringar och det tuffa livet man lever i början på sin entreprenörskapsresa. Och ofta hör man mycket här vikten av att säga nej till saker och där, det, det är ju någonting som jag har anammat väldigt mycket. men jag tror key takeaway från den här storyn kommer att vara att ibland så lönar det sig faktiskt att säga ja till saker också. För att jag kommer ihåg, det här var i början på april, så satt jag hemma en eh, fredagkväll i min soffa och hade bestämt mig för att jag ska vara hemma och jag ska ta det lugnt den här helgen. Inga distractions. Och sen så ringer min eh, polare som jobbade på en restaurang och säger kan inte du komma in och hänga med mig på restaurangen och bara ta några öl, snälla, jag har jättetråkigt. Och efter många om och men så säger jag bara, ja men okej då, jag kommer. Så jag går in till den restaurangen, står och hänger där i baren och så kommer det fram en, en kille till mig, bara från ingenstans, och börjar snacka med mig. Och vi eh, står och pratar rätt länge och börjar bonda och har det jättetrevligt och sen så frågar han bara, Ja men Hugo, vad pysslar du med? Och då berättar jag om eh, vårt företag och att vi sysslar med digital marknadsföring och sociala medier och då hade vi bara varit igång i två, tre månader och då säger han, han ah, men gud vad sjukt, mitt företag behöver verkligen hjälp med sociala medier och då säger jag, ja ah, ah, men kul, får jag se, v vad är det för företag? Då driver han ett jättebolag, det snackar så hundra miljoner bolag och jag kommer ihåg, det var så sjukt, för vi började prata liksom om vad, vad behöver han hjälp med, vad kan vi erbjuda och en rolig sak som jag kommer ihåg, det var att när, jag, när han frågade om vår prisbild och jag svarade då vad vi brukar ta så kollade han på mig och så sa han vad är grejen med alla er medianissar? Varför är ni så dåliga på att ta betalt för? Så för honom var det liksom ingenting. Jag kommer ihåg att jag... vi bokade in ett möte där och då. Han, han tog upp sin kalender och bjöd in mig till ett, till ett demosamtal redan, redan i baren. Jag kommer ihåg att jag gick in på toaletten och det, värt att tillägga också. Jag åkte in till stan med en hoodie med ett hål i, eh, sitt hår och luva på, för jag orkade inte bry mig. Så jag såg ut som, som att jag precis hade rullat upp ur sängen. Jag kommer ihåg att jag gick in på toaletten och tog en selfie i spegeln på Snap och skickade till, till Samuel Attevall. Bara, Vad är det som händer? Här står jag och bilar med ett blag i mjukiskläder på en bar. Och, och han svarade, all outreach är bra outreach. <laughs> och, ja, eh, det är ju... Nu är det en kund till oss också. Det vill jag tillägga där att det är ju vår faktiskt mest lönsamma kund som vi någonsin har haft. Liksom. Um, och, och också en takeaway där att det är ju så sjukt, men man ska ju inte heller vara rädd för de här jättebolagen heller, för det finns många bolag som, uh, som behöver liksom, hjälp, även om de omsätter 50 miljoner eller vad det nu kan vara om året. Liksom. Alltså, det är, man ska också bredda sin horisont där på, var, på vilka företag man kan, man kan hjälpa, tror jag. För det finns, otroligt, alltså, det finns så otroligt mycket folk som behöver hjälp med sina problem. Liksom. Um, och Det kan vara mm. de som har jättemycket pengar och det kan vara de som har lite mindre pengar. Och det, kan vara, alltså, det handlar ju om det i grunden, skulle jag säga, entreprenörskap och, och företagande, att man löser någons problem som de är väldigt villiga att betala för. Liksom. Mm. Kort och gott, eller vad skulle du säga Linus? Jag håller med. det är så det är. Mm. Det är... <laughs> jag har inte hört den storyn Hugo, så det är en riktigt sjuk, <laughs> mm. riktigt sjuk story. Alltså tar man chanser ibland så, ja, det kan komma från en helt oväntad håll, liksom. Mm. Hur skulle du kunna tro att det skulle hända i den situationen? Uh... Mm. Jag kommer ihåg där och då att jag tackade mig själv riktigt mycket. Så här... Shit, vad glad jag är att jag tog mig ut och inte stannade hemma. Då hade det sett helt annorlunda ut idag. Och det kanske vi alla kan hålla med om också, att ibland är företagande lite, lite tur också. Alltså att man måste ha med sig lite, lite ja, luck. Och så blir det rätt tillfälligheter ibland. Och då får man ta den chansen. <laughs> så det ja, gjorde det grymt, ja. du grymt, <laughs> <laughs> ja. Ja, Hugo. Ja, men det är bra. Det, det kanske också skapas mer tur av, liksom, det brukar man väl också säga, att det gör liksom att så här, om man vill någonting verkligen väldigt, väldigt mycket och man jobbar för det hela tiden så, så blir det helt plötsligt... Så alltså, Då får du mer tur i det också såklart. Jo, jo. Det ligger, alltså, mm. det. Mycket handlar om mm. tur också. Mm. Det är tillfälligheter hela tiden. Sådär. Ja, verkligen. Och När det kommer till det här, jag tänkte också dra en fråga där som jag är lite nyfiken kring hur du tänker. Det finns... Alltså, vi är ju on online businessvärlden, liksom. och det finns, mm. precis som du nämnde där, det, det finns så otroligt många grejer som du inte behöver kapital för, för att starta och så vidare. Mm. Men det, det är just det där att det finns så otroligt många grejer. Vad, alltså, vad tycker du är viktigt när man liksom gör ett val i den businessen man ska välja? Det ska ju såklart vara någonting man tycker om, men jag tänker, finns det någonting annat som man bör tänka på vad är det viktigaste när man gör sitt val. Liksom, ska jag börja med dropshipping? Ska jag börja med mm. agency eller ska jag börja sälja skor? I don't know, liksom. alltså, ja. <laughs> eller designa. Alltså... Ja. Det viktiga ja, först och främst är att göra ett val. Det är det många inte gör utan de mm. hoppar mellan de här grejerna och det är därför det inte funkar. Mm. Men första delen är att göra ett val och det finns folk som får det att funka inom alla de här branscherna du nämner. Så Allt handlar egentligen om att hitta någonting och bestämma dig för att det här är det jag ska göra. Och nu kommer jag inte göra någonting annat. Jag kommer inte starta några andra projekt förrän jag fått det att funka. För annars blir det precis som jag var inne på. Hade det inte funkat för mig då första halvåret och jag hade hoppat över till dropshipping eller något annat då. Då kanske jag hade tagit ett halvår och sen har inte det funkat. Sen har jag hoppat över. Det blir liksom en oändlig loop. Så välj en sak, fokusera på den och strunta i alla de här sakerna som kanske inte är så, så viktiga. Det jag skulle fokusera på i början av företaget, det är saker som ja, men till exempel få första försäljningen om vi ser att det är e-handel eller få din första kund inom eh, marknadsföring eller vad det nu kan vara. Någonting där du verkligen känner att du tar dig framåt ett steg. Det är många gör att de börjar fel ände. De bryr sig om företagsnamnet, logotypen, hemsida, de vill ha coola kläder till sitt företag. Och det är egentligen bara för att undvika de här sakerna som kanske är lite jobbigare med de som faktiskt ger resultaten. Så det skulle jag säga. Mm. Det är mm. det tipset. Finns det någon liksom, gräns för eh, där? Ja, ah, men shit, jag har försökt att göra detta i ett år eller i sex månader eller sju månader, men jag mm. får det inte att funka. Alltså, skulle du säga att det finns en sån dag eller, eller liksom tidsaspekt där man liksom så här, ja, ah, men okej, okay, jag kanske ska testa det här istället. Eller? För jag kan tänka mig att det, det finns kanske en frustration hos vissa som känner att fan, jag försöker, men jag får det inte att funka. Hur ska ja. man tänka där? Jag skulle säga så här. Första delen där är att givetvis man kan inte fortsätta med någonting som inte funkar i oändligheten. Men det man får göra då är att det är många. Jag... Det jag tror många gör där är att man fortsätter med samma saker och analyserar inte riktigt var, var det brister. Så mm. första delen kanske kan vara okej. Okay, gör verkligen en, ver verkligen en analys på vad är det som inte funkar i företaget just nu? Vilka delar är det som inte funkar? Ta en helg och reflektera. Ibland så tar jag en helg och jag sitter bara och skriver på papper i en, i en helg liksom bara för att få mm. alla de här tankarna ut. Ofta så ger man sig själv inte tid att tänka igenom alla de här grejerna. En annan sak som jag gjorde, vilket jag rekommenderar starkt, är att vet du något område du vill starta inom så hitta en person som gör exakt det du vill göra och gör allt för att ja, men, kunna ta lite delar där. Jag betalade en kille i, som jobbar inom skönhetsbranschen. Han jobbar med marknadsföra för skönhetskliniker. Jag nådde ut till en kille i USA. Jag betalade han för ämne, tre timmar av hans tid. Han satt och berättade alla grejer som han hade fått att funka, alla som inte hade fått att funka. Och där kan man också. Han kan hjälpa till och analysera. Så jag kan säga att det är också ett tips. Hitta någon som gör det du, det du vill göra inom ditt koncept och försök få lite av deras tid för att gå igenom hela hela grejen. Ja, men det, det tror jag också på. Verkligen. Liksom. Ha någon annan som har gått igenom det som du kanske vill göra. Och som sitter på, på nycklarna. Och det är lite det du pratar om. Jag följer ju dig på TikTok, Linus. Det är mycket av dina tips går ju där. Så att gå in och följ Linus där, om ni inte gör det. Så kan han ge er massa nycklar. Och det är ju en väldigt bra plattform för att bygga, liksom, För att få exponering, liksom, Organiskt. Och det kan ju leda till mycket som du säljer, säger. Alltså jag menar, det kan ju vara både så att du träffar någon som Eh, som kanske vill jobba med dig eller som du vill jobba med. Liksom, och mm. Sen kan det ju vara kunder och sånt och så vidare. Liksom, så att det är ju, eh, det är ju liksom en, en häftig plattform. Liksom. Eh, och det, det kan väl lite väl jag känna ibland att det, det kan ju också ta emot. Alltså, så här, när man säger att man är 24 år och så säger man till kompis att du, jag, jag håller på med TikTok, då är det lite så här... Ja, <laughs> men, men, men jag ser ju en väldig vinning i det och, liksom, och jag tror också med tiden mm. Och det är, det är någonting som jag också vill gå in på, liksom det här med kanske det vi var tillbaka... Eh, det vi pratade om tidigare, det här med ens omgivning och vad de tycker om men när man gör under tiden. för man har ju Även om man har gått in i en ny omgivning så har man ju kvar mm. kanske sin närmsta familj och de vännerna som kanske tycker att det du gör är alltså, lite knäppt, typ. Eh, eller man upplever det ju lätt så i sitt huvud. Men skulle ja. du säga att det... Eh, att det helt har försvunnit. Har du haft någon så här kompis som kommer fram eller gammal vän som har för det har man ju hört vissa andra som har lyckats, liksom att de mm. har kommit fram och sagt typ så här som liksom så här, som helt plötsligt har väldigt mycket respekt för dig och märker att så här det du har märkt på. Ja. Shit, alltså den här personen har aldrig pratat mig med mig innan och nu helt plötsligt så. Uh, inte jättedirekt. Det är faktiskt inte jättemånga av mina gamla kompisar som har en aning om vad, vad jag håller på med och vad jag driver. Uh, vi har hållit det ganska dolt generellt. Um, men uh, det har väl funnits lite tendenser och det är ju det är kul det att säger för det är ju så här man blir ju påverkad av om, omgivningen. Första videon jag skulle lägga ut på Tiktok också. Det är verkligen så här bara shit, vilka kommer se det här nu? Jag kommer ihåg. Men det var några gamla kompisar som började följa en och man bara okej okay. alright. Uh, kanske inte mm. är det ja, med häftigaste i de krets, kretsarna och lägga upp massa content där. Mm. Uh, men det är återigen, uh, det är ju obekvämt som med alla grejer man gör i början. Och uh, så länge man har koll på sina egna värderingar och vad man vill göra så får man väga det mot sig själv ifall man tycker det är värt det och ta den. Uh, uh, ta, ta den kritiken eller vad man ska säga. Mm. Alltså, jag har jättemånga gamla kompisar också som jag fortfarande har mycket kontakt med och de kanske tycker mm. det är lite kul. Att jag håller på med TikTok, men whatever, liksom. Mm. Det, mm. Det, bara skratta åt det. Liksom. Som det och för, alltså, precis, och för min del så tror jag det är att så här, jag tror att jag föreställde mig att det skulle vara värre än vad det var. För det är ju ofta så att man, mm. man är, det är så jäkla lätt att man är så självkritisk och bara så här, um, ja men tänker bara vad fan håller jag på med liksom? Ja. Uh, typ. Men jag tror också att ju mer man gör det här och vi har gjort det här så jävla länge nu. Um, mm. uh, ja, men, eller, ja, länge och länge, men uh, vi har gjort det här ett bra tag kan man i alla fall säga. Ja. Och, det är klart att till slut så faller man ju in i, alltså man blir så van till slut. Att ja. så här, amen, och jag tror att man, ju närmare man kommer sina mål och man märker att det fungerar, desto mer slutar man också bry sig om den omgivningen som mm. är, är liksom dålig eller vad man ska säga. Eller som, alltså att folk ska tycka att man, man, är, man vill bara till slut, så man skiter i vad, vad andra tycker. Liksom. Så att, ja. Jag skulle säga att det är ingenting för mig i alla fall som kommer över en natt, det här att man kanske skiftar mindset och bara så här, nu skiter jag i vad alla tycker, liksom, utan det är någonting man får processa liksom, och det tar tid, uh, precis som det tar ja. tid att liksom bygga upp ett bra företag. på ja, men Jag vet, Adam, du var ju ganska på mig där ett tag, att så här, kom igen nu och börja posta på din TikTok. och uh, Jag var ju livrädd. Alltså, <laughs> Det, det var väldigt, alltså, verkligen utanför min comfort zone att visa mig själv. Just också det här, kommer det här jantelagen in, men vem tror han att han är som postar <laughs> om sitt lilla företag på TikTok? Och det ser och, du ser, jag gjorde en video fick en miljon views nästan. Uh, det ja. är helt brutalt, det är häftigt. Mm. Ja, det är jättekul och mm. den tickar fortfarande på den drar åt sig väldigt mycket liksom, mm. engagement och publicitet. Och, jag var ute i helgen, förra helgen var jag faktiskt ute första gången på länge. Eh, och så fick jag reda på att eh, två polare till mig tydligen har en gruppchatt där de skickar mina TikToks och typ garvar. <laughs> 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 och då, är man, då blir man lite så här, ja, i vanliga fall kanske man hade blivit lite sårad eller så, ja. liksom, varför garvar ni åt det här? Men jag blir lite så här, jaha. Ja, men då får väl ni skratta åt det Jag bryr mig inte. Mm. Jag är ju min grej. Ja, det är verkligen... men jag vet inte om ni har den känslan också. Det finns många som å andra sidan som uh, kommer med positiva grejer. Folk har tagit av sig till mig, gamla kompisar och allt möjligt. Tycker det är lite uh, kul och inspirerande att man håller på att göra nya grejer och det kommer mycket positivt mm. med också. Uh, det gör det verkligen. Jag vet inte om det är något ni har upptäckt också. Jo, Absolut. Jo, jo. Det är ju väldigt många som hör av sig också. tänker tycker, ja, mm. oh, gud vad coolt det där du håller på med, kan du berätta mer? Mm. Mm. Så det är jättekul. Jo, men det är det. Om vi blir superkonkreta här nu och det sitter någon som lyssnar på det här eller tittar på det här som är väldigt sugen på att liksom gå sin egna väg och göra göra sin egna grej och testa på det här med företagande um, och online business. Uh, om du får ge liksom, alltså för att de ska kunna liksom, ta action på det här, eller kan, skulle du kunna formulera en mening eller liksom um, försöker få. Um, alltså ett, ett riktigt liksom, värdefullt tips. Det här, det här är det första du ska göra, för det kan kännas också väldigt så här, omväldigande. Det finns mm. så mycket liksom, saker du kan börja med, men för att göra det enkelt, vart ska jag? Vad är det första steget jag, jag bör göra om jag är helt ny? Det är svårt att bara ge mm. en grej när det är liksom. Det, det finns ju ett par stycken grejer som är viktiga. Och det är kanske är ett tråkigt svar, för det är ju inte det som kanske ger det bästa resultatet direkt. Men det handlar egentligen om att, men precis som vi var inne på lite tidigare, Dels lära sig grejer, kanske handlar om att läsa din första bok eller lyssna på din första podd inom företagande eller hitta någon som gör det du vill och nå ut till dem och kolla ifall du kan eh, ta något snack där. Det handlar egentligen om att få foten in i det här tänkandet tror jag och den omgivningen. För jag tror att man kan inte göra någonting förrän man har kommit in i det det området och det tänket. Tror man inte att man kan göra någonting, då, då går det ju inte, utan man behöver hitta folk som kan hjälpa en till att få det tankesättet att det funkar att göra saker inom olika områden och sen kan man eh, få konkreta steg åt vilket håll man, man vill ta det. Liksom. Var kan man följa dig då Linus någonstans om man vill följa mm. din resa och det du gör? Det <laughs> nu vet. är jag lite så här. Eh, vad, vad heter han nu? Eh, Alexander Pelleros style här men eh, det är kanske är vissa som vill eh, veta mer om dig och liksom se vad du gör. Vad hittar man dig någonstans? Just nu lägger jag ut mest på Instagram skulle jag säga och eh, med det är samma där, som på Tiktok så det är Lyolinkan, Lio, LINKAN. Det är bara där jag lägger ut. Jag lägger inte ut någon annanstans. Är det, är det oftast LioLink eller Lyolink? Jag vet, alltså, jag vet inte själv. <laughs> Lyolink. <laughs> Lyolink. -namn. Jag, vet inte, jag ingen aning. Det var bara snabbt så här TikTok-namn. Liksom. Mm. Mm. Ja, det är grymt. I like it. Mm. Ja, men, vi får väl tacka så mycket för din tid Linus och jättekul att du liksom ville vara med. Och Jag tänker kanske att om du har tid någon gång i, i framtiden så kanske det blir något avsnitt till med dig. Absolut. <laughs> För Tack det här. så mycket. Ja. Det var ja, men du är grym, Du är grymma svar och jag tror att du eh, säkert har inspirerat ett, eh, ett antal i alla fall som har lyssnat på den här. Eh, I och med att vi inte har så många som lyssnar än i alla fall. Så, ja, men, det kanske finns någon som eh, fick med sig någonting som Ja, precis som påverkade, uh, yeah. som, som kände att okej, okay, nu kör jag. <laughs> Nej, men det är vi, förhoppningsvis allihopa. Uh, uh. Och ja, uh, uh, följ oss här. Vi finns uh, både på Youtube. Du kan se detta live och du kan också lyssna på Spotify. Uh, så att uh, yes, stay tuned. Nästa fredag är vi tillbaka med, med ett nytt avsnitt och förmodligen kanske en ny gäst också då. Uh, och ja, uh, uh, när kommer du hem till Sverige? Mm -hmm. Det, jag vet inte riktigt. Antingen ah. blir det om en vecka eller blir det om en månad. Det, det är ah, verkligen okay. så. Antingen en vecka ah. eller en månad. Det beror lite på om jag ah. ska, ska hem emellan en annan grej. Ah, men det är häftigt. Det är jäkligt häftigt. Uh, och få följa dig också på dina stories och, och allt vad det är. <laughs>